Hallå, hallå och varmt välkomna till en ny video. Idag kommer bli en spännande video för jag har nämligen tänkt att jag ska ta och bygga mig ett litet sidobord, hörni. Ett litet avlastningsbord, för det är någonting som jag känner att jag behöver. Så häng med här så går vi och bygger. Jag tänkte ju då också att jag skulle ta och göra det här på en budget. Helst gratis, men kanske att jag får lägga en liten slant på det. Men jag har ju då alla de här små, ja, vad är det här för någonting? Träbitar typ, som jag tänkte bygga ett litet avlastningsbord utav. Och jag vet inte riktigt om jag ska sätta det typ så här, så att det liksom överlappar lite grann. Tycker ni det är fint? Jag vet inte. Eller om jag liksom ska ha det helt rakt så här. Typ så. Jag vet liksom inte riktigt. Grejen är att jag har några rullar typ. Eller rör kanske man kan säga att det är. Jag kan visa er istället vad det är jag menar istället för att jag sitter och förklarar. Så vi går och tittar på dem. Okej, så nu är vi ute i vårt förråd i utehuset. Och här har jag ju då de här rören eller rullarna kanske det är. Och jag tänkte då att jag skulle ta och liksom... Vi har ju flera stycken så jag tänkte att jag skulle sätta ihop dem så det blir som en trekant. Liksom, ja, förstår ni vad jag menar? Kanske ni inte förstår, men jag kommer i alla fall visa er hur jag har tänkt. För jag tror att det här blir bra. Och sen så sätter jag liksom de här träpinnarna ovanpå de här rullarna. Någonting sånt där tror jag i alla fall att jag ska göra. Så vi kanske kan börja med att ta ut de här och såga till de här rören i alla fall. Så, då har jag stockarna här, eller stockarna, rören eller vad det är. Jag har dem i alla fall här ute på gräsmattan nu. Och jag tänkte att det här långa röret, det ska jag liksom kapa på mitten, tänkte jag. Så att jag får tre rör. Jag behöver någonting att mäta med. Och sen så behöver jag Magnus hjälp, tror jag. För han har utbildning när det kommer till att såga i tu saker och ting. Och det har inte jag. Lau! Ja. Oj, nakenfis det är. Kan du hjälpa mig att såga där ute? Ja. Jag skyddar dig från kameran. Ja, det är bara ryggen ändå. Gud vad du är solbränd. Så, nu är vi ute i trädgården igen. Magnus kommer och hjälper oss att såga lite grann. Men jag måste igen bara visa er alla våra fina blommor som jag har planterat här de senaste dagarna. Så de här planterade jag igår. Hortensia, väldigt, väldigt fina. Och här borta så har jag också en hel del blommor. Vi planterade lite rosor här som ni ser för några veckor sedan. Och sen har vi lite lavendel här. Och lite, vad heter det, pansier. Och lite pelargonen här. Väldigt, väldigt tjusigt. Den här planterade jag förra året, en liten lavendel. Och den överlevde faktiskt till i år. Jag trodde inte den skulle göra det. Med tanke på att vi har haft massa byggarbetare och sånt här. Som liksom har gått och trampat ner allting. Men titta hörni, de kommer upp. Helt fantastiskt. Och här har jag ett litet olivträd också. Gud så tjusigt tycker jag. Men ja, över till det här lilla. Ja men gud, det här har jag ju inte heller visat er än. Här har vi ju också planterat då. Tre par rosor och tre par lavendel. Det var massa rosor här. Men vet ni, jag tror att rådjuren har varit här och käkat upp rosorna. Tyvärr. Så det var jättefint här. Men ja, nu har någonting har hänt med rosorna i alla fall. Och igår så var den här blomman hade fullt med rosor. Men idag så är alla borta liksom. Så det måste ju vara något djur som är här och käkar upp dem liksom. För de kan inte bara försvinna så där, eller? Här har jag också lite blommor. Otroligt, otroligt tjusiga. Men okej, nu har vi en pinne här. Och sen har vi rören här. Så nu sätter vi igång och sågar. Så vi måste ju såga liksom hälften på den här, tänker jag då. Förstår du? Så att vi får... Ja, jag vill ha tre stycken så här. Såga mitten på den här, menar jag. Mm. Ja. Och sen får vi anpassa liksom längden efter den här och de här pinnarna. Mm. Den är 180. Mm. 180 delat på 2. Vad har du utmärkt det? 90. Ja. Jajamensan. Ah nej, jag tog en panna som inte funkar. Jag håller det här då. Ja, håll hårt. Jag håller hårt. Ser vi.
Okej, så nu har vi 3 stycken sådana här rör i alla fall. Frågan är ju då hur högt vi vill ha det här sidobordet. Och då behöver vi nog gå upp till soffan tror jag. För jag tänkte att det skulle vara nere vid tv-rummet helt enkelt. Så vi tar en sån här och sen så går vi upp och ser längden. Följer du med eller babe? Jajamän. Jajamän. Så jag vill ju ha en typ här bak har jag tänkt vid soffan. För grejen är ju det att jag sitter ju här och jag vill inte sträcka mig till bordet för att hämta vatten. Utan jag vill bara kunna dra armen hit och sen har jag ett glas med vatten här liksom. Så den, nu är den ju lite för hög tänker jag. Men typ här liksom eller något? Mm. Eller vad tror du? Ja, just. Något sånt där liksom. Så att man kan, ja men det ska vara normal höjd på ett sidobord ändå tänker jag. Så om jag sätter mig här då, så ser vi ju då liksom. Här hänger jag liksom, titt på tv. Mm. Sen bara vill jag ha vatten här liksom så. Jag skulle säga att det ska vara 60 högt. 60? Mm. Gud vad du är lång. Ja, okej. Okay. Vi kör på 60 då. Ja. Ska vi ta med alla de här pinnarna också och köra 60? Eller blir det för mycket jobb idag kanske, eller? Nej, vi tar med ner. Okej. Okay. Jag bär ner dem då. Du bär ner dem? Ja, det var klart. Ja, det är bra. Yogarummet. Jag tänkte jag skulle försöka att limma ihop de här nu. Och jag har sån här limpistol som jag tänkte använda. Så får vi se hur det går. Men ja, nu kör vi! Limmade. Så ni ser, det ser ju ganska bra ut liksom. De sitter ihop och det känns stabilt också. Nu tänkte jag att jag ska ta och spraypainta dem lite grann. Jag ska ju som ni vet sätta dit de här pinnarna så här. Men jag tänker att det kanske blir lite mellanrum liksom. Och då vill jag inte att det här... Men gud, kan jag prata idag eller? Det kanske blir lite mellanrum när jag sätter pinnarna. Och då vill jag inte att det bruna ska synas helt enkelt. Så jag ska ta och spraypainta det här bruna lite grann nu tänkte jag. Sådär, det duger för nu är färgburken slut. Hello, det är en ny dag för mig men det har gått en millisekund för er. Okej, okay, så jag har varit i stan för att vi behövde köpa en liten bricka som jag kan ha till sidobordet. Och här är brickan. Så den här lilla brickan har jag då köpt. Den är från Jysk och den kostade 100 kronor. Så tanken är då att jag ska försöka få på den här fina söta lilla brickan. På här sen. Jag tänkte först så här om man skulle ta och såga av typ en stubbe, ni vet, och sätta som bord. Men vi har inget träd eller stubbe som är tillräckligt stort, alltså i diameter då. Men den där tror jag från Jysk tror jag blir väldigt, väldigt bra. Det jag tänkte göra nu, det är att vi ska försöka få på de här pinnarna på ett eller annat sätt. Jag har inte riktigt bestämt hur jag vill göra med pinnarna. Alltså om jag ska spraya dem, ska de vara som de är eller ska jag liksom...
Ja, jag vet inte. Vi får se. Men vi börjar med att sätta dit dem i alla fall. Jag sprayade ju den här igår så den är lite fläckig för att sprayen tog slut. Men det gör ingenting att den är lite fläckig för att jag ska ju sätta dit dem här. Och sen ska jag även spraya liksom ännu mer färg på de här också, tänker jag. Tror jag i alla fall. Jag har ju som sagt inte bestämt mig än. Men jag tror att det kommer bli fint. Vi får se. Jag har i alla fall bunkrat upp med massa lim här. Och min trogna limpistol är med. Så nu tar vi och limmar den här lilla rackaren här. Okej, pinnarna är på, de är på, de är på, de är på. Kan ni känna viben som försiggår här eller? Jag tror att det blir bra. Jag gjorde ju lite mellanrum så här för jag vill liksom att det ska vara lite dimensioner eller vad man ska säga. Jag hade ju kunnat sätta dem helt ihop men jag vet inte, jag gillar typ att de är lite isär sådär. Så man liksom ser emellan. Okej, men nu tänker jag att jag tar och spraypaintar de här också. Liksom målar allting helt svart tror jag att det får bli. Jag har massa andra färger också men jag tror vi kör på svart för det funkar liksom med allting. Okej, så den här mattsvarta färgen är slut så jag får ju ta den här blanksvarta som vi har. Det här är för övrigt en väldigt fin mattsvart färg och den är från ÖB. Och den kostade 50 kronor när jag köpte den. Så det är väldigt, väldigt billigt om man letar efter en sprayfärg. Så gå till ÖB om ni söker efter det. Den är väldigt fin men den är slut så vi kör på matt blank svart helt enkelt. Det tror jag också blir väldigt fint. Så där, nu har hon fått lite färg hörni. Jag tänkte att hon skulle få ta och torka lite grann här ute medan jag går och förbereder för toppen. Jag funderar på om man skulle liksom fixa en topp först innan man lägger på den riktiga toppen typ. Ja, vi får se vad jag hittar där inne. Här hittar jag värsta plywoodskivan. Den är vit på baksidan här. Eller framsidan, inte vet jag. Men den är vit här och sen så har den värsta färgklicken på sig här. Men det här går ju att skrapa bort, tänker jag. Vi har närmat oss mållinjen, mina vänner. Jag har den här lilla fatet. Jag vet inte vad det är. Men den är klar. Ready to go. Ska ta och limma fast den här har jag tänkt. Med min kära limpistol. Våran kompis limpistolen igen. Sitter ju för fan som sten också. Ja. Den sitter redan fast. Ska jag lossa den eller? Och göra om? Nej, alltså gör om, gör rätt säger jag bara. För att den är sned. Det kanske inte syns i kameran. Men den ska sitta lite mer hitåt liksom. Och sen så gjorde jag ju en tabba att jag glömde ju spraypainta det här lilla underlägget här också. Så den vill jag också ha svart tänker jag. Så jag ska se om kanske att Magnus har något verktyg typ som vi kan sprätta upp den igen med. För shit, den sitter som sten alltså. Men den är också, alltså den är väldigt stabil. Det är ju inget som så här ramlar. Riktigt stabilt sidobord blev den då. Men den är lite sned så vi måste fixa till det.
Så nu hämtar jag experten här då. Han har en lösning på allt den här kan, förstår ni. Men vi sprättade upp den för jag satte den just snett. Och nu ska vi tydligen mäta här då. För det behöver man göra. Oftast till 99% så behöver jag inte mäta, älskling. Vad säger du om det? Mm, ja, det ser vi ju hur det har gått tidigare. Ja, vi ser ju hur det har gått tidigare. Ja. Men jäklar, det satt ändå bra med den här limpistolen, tycker jag. Okej, nu till det ultimata testet. Vi måste ju faktiskt se om det har blivit godkänt. När jag liksom, om jag kan dricka därifrån. Det är ju det som är hela meningen med det här lilla sidobordet som jag har byggt. Okej, så här har vi sidobordet. Och sen har jag mitt glas. Här glor jag på tvn. Åh, vad törstig jag känner mig, älskling. Jag vill inte böja mig 30 cm bort till bordet. Utan jag vill nog ta härifrån. Åh! Oh. Jajamensan, det är godkänt. 10 av 10! Okej, hörni, då var det klart, mitt lilla hemmasnickrade lilla sidobord. Gud, jag är väldigt nöjd med det faktiskt. Det blev bättre än vad jag trodde att det skulle bli efter alla om och men. Men väldigt bra att ni ändå fick se att det inte alltid blir som man tänker sig. Men i slutändan så blev det ändå väldigt, väldigt bra. Jag tycker framförallt om att det är liksom tre sådana här baser, eller vad man ska säga. Vad heter det egentligen? Ja, men de här tre rören liksom. Det blir väldigt så här fin dimension på det, så jag gillar det. Och det här lilla brickbordet var ju väldigt, väldigt fint. Det var från Jysk, som sagt. Jag tar bort så ni ser. Så här är det liksom väldigt häftigt mönster på det. Den här lilla vasen förresten, den är också från Jysk. Den kostade 85 kronor bara, och den är jättestor. Kolla, här är min hand liksom. Så extremt stor vas och väldigt, väldigt fin. 85 kronor. Hur bra? Okej, hörni, jag hoppas att ni gillade den här videon. Kanske att ni fick lite inspiration till att bygga ett litet sidobord eller någonting annat där hemma. Det är väldigt kul att ha lite sådana här små projekt i alla fall, tycker jag. Men ja, jag har inte så mycket mer att säga. Hoppas bara att ni har en fin dag, hörni, så ses vi i nästa video. Hej då allesammans!